Man måste få ut undervisningen till eleverna och få mer och mer på banan. Man kan inte låta tiden bara rulla på. Jag tror att en del tycker det går riktigt bra och en del tycker nog det är svårt att komma igång. Man har inte riktigt någon som står där över axeln och säger nu måste du starta. Ja, gymnasiearbete. Jag förstår. Och så har jag en lektion och de lyssnar och de kan ropa hela tiden. Stopp, Marie, stopp, vänta, nu vill jag fråga om det här. Eller också stannar jag upp, är ni med på det här? Och då kan de säga något eller så kan de skriva i chatten om de inte riktigt vågar säga något. Och det känns som att det funkar bättre och bättre. Undrar om inte du tänker på när man gör en regression. Man anpassar en linje. Man har tvingats att bli väldigt, väldigt tydlig i sin planering. Alltså den måste vara övertydlig nu när vi är distansundervisning. Och det tror jag är många elever egentligen är hjälpta av. Kan man kombinera de här, det man har lärt sig nu och det man gör i vanliga fall, så kanske det kan lyfta undervisningen ännu mer.